I decennier så har vi lärt oss att fett är något som vi ska undvika. Annars så drabbas vi av hjärtproblem, övervikt och en rad andra sjukdomar. Mm. 1984, då kunde man se framsidan på Time Magazine. Det såg ut så här. Stora varningstexter för kolesterol. Man får inte äta fett, då dör man i princip. Men 30 år senare, då ser den ut som till höger. Just det, där lyder rubriken Eat Butter, alltså ät smör. Det finns nämligen ingen vetenskaplig grund för att fortsätta ett ensidigt varnande för allt vad fett heter. Mm, välkommen hit, säger vi nu till Ralf Sundberg som är läkare och författare. Är du förvånad över att man nu säger tvärtom? Ja, både och egentligen. Alltså, ur en vetenskaplig synvinkel så är jag inte dugg förvånad. Men jag trodde faktiskt att det skulle dröja lite längre. Därför att etablissemanget har ju haft den här synen länge. Det har varit en propaganda från myndigheter, inte minst i USA, för att vi ska äta mindre fett och mer kolhydrater. Men situationen har ju börjat bli ohållbar i USA och för övrigt i många andra länder, däribland Sverige, med en tilltagande epidemi av fetma. Diabetes som i USA har ökat närmare 160% under de här åren som man har gett fettsnåla kostråd och andra sjukdomar som följer. Men du, om vi utgår från de här två framsidorna bara, vilket vi faktiskt gör hela den här grejen. Om vi börjar med den som var för 30 år sedan, 1984. Vad var det man sa då om fetter? Man hade gjort en studie där man hade testat att sätta män dels på en kolesterolsänkande diet. Det fick alla. Mm. Det var ungefär 3800 män. De 5% som har högst kolesterol av alla. Men sen gav man också ett kolesterolsänkande läkemedel. Sedan påstod man att man hade färre hjärtinfarkter i den gruppen som fick läkemedlet. Och så ansåg man då att man hade bevisat att kolesterol är farligt. Och så drog man slutsatsen att fett, särskilt mättat fett, höjer kolesterol. Och så sa man att okej, nu är det här bevisat. Det var bara en sak som var fel. Men var det här en bluff? Statistiken stämde inte. Det var en bluff. Det var en liten skillnad i förekomst av sjukdomen hjärtinfarkt, men inte statistiskt signifikant. Och det var ingen skillnad i dödlighet. Och om vi flyttar oss 30 år framåt då i tiden till den här framsidan, Eat Butter, ät smör på Time Magazine. Vad säger man nu? Ja, den här vetenskapsjournalisten som har skrivit den här artikeln stödjer sig då på en artikel, egentligen många artiklar, men framförallt en artikel som publicerats i Annals of Internal Medicine i mars månad. Där man har tittat på det här med mättade fettsyror och andra fettsyror och deras relation till sjukdom. Och man drar slutsatsen från att ha gått igenom den största litteraturgenomgången kan man säga hittills då, som tittar på alla aspekter, och man kommer fram till att mättade fettsyror är ofarliga. Och jag är inte ett dugg förvånad, för när man tittar på det här ur ett kemiskt perspektiv, så är ju mättade fettsyror, de är stabila kemiskt i våra kroppar. Fettsyror ingår som komponenter i våra cellers membraner, omsluter cellernas höljen. Och fettet kan härskna, men det gör inte de mättade fettsyrorna. Det gör fler omättade fetter. Så det är de som riskerar att skadas och bilda skadliga ämnen i de processer som äger rum i våra celler. Men Ralf, det låter som att du köper det här rakt av. Kan vi lita på det som sägs idag då om fettforskningen? Eller kommer det nya rön om 30 år? Jag tror inte att man vet så pass mycket idag. Nu ligger det i vetenskapens natur att ständigt ompröva saker och ting. Men jag tror vi absolut kan vara trygga i att den kost som våra förfäder åt, den kan vi lita på. Vi kan lita på naturliga produkter. Så som? Smör, ankflott. Får säga någonting ovanligt. Gåsflott, grisflott som vi använder väldigt lite i Sverige men som man använder i Europa för matlagning. Däremot ska vi vara lite försiktigare med vegetabiliska oljor med hög halt fleromättade fetter av typen omega 6. Så som sojaolja, majsolja och solrosolja. Där riskerar vi att få för mycket
mycket av de här omega-6-fetterna då, som kan leda till inflammationsprocesser. Just för att de härsknar. Men omega-3 då, säger man ju ofta, är väldigt bra. Ja, omega-3 förekommer, det får vi från havet. Det är egentligen de blågröna algerna som bildar det här. Fiskar äter det och det finns mycket i fiskfett. Och omega-3 behöver vi mer utav för vårt nervsystem faktiskt. Vi äter förhållandevis för lite utav detta, men alldeles för mycket omega-6. Det som signalerades 1984, vad har det gjort med mänskligheten? Ja, tyvärr är det ju som så att det här har lett då fram till att människor har försökt äta mindre fett. Det har lett till att livsmedelsindustrin har fått anpassa sig och ta fram mer fettsnåla produkter. Men då blir det att det måste innehålla mera stärkelse. Och för att de här ska smaka någorlunda så blir det ofta sockertillsatser i de här. Och det här gemensamt har lett till att vi äter mer energi, eller om vi så vill kalorier, än någonsin. Så att det här har lett fram till fetma. Epidemin och därmed också till diabetesepidemin och till, om vi tar exemplet USA, till betydligt större ohälsa än vad man hade innan. Tack så mycket, Ralf, för att du kom och fettutbildade oss helt enkelt. Mm. Då äter vi smör, men vi försöker undvika annat.